The Jinx. Hello. Let's go! Oh my god! Men du, har vi räknat ner? Du, vänta, där är du. Herregud. Yes, då är vi här igen. Vill du berätta vad vi kör för någonting? Idag kör vi bingo. Vi kör lockout och vi kör 15 minuter. Och lockout. Repeat. Ja. Vet du vad det betyder? Ja, det betyder att om du tar någonting så får inte jag det. Nej. Om jag tar någonting så får inte du det. Nej. Nej. Och så om jag till exempel tar en sån. Ja. Då får inte du den. Fanns det en flint med? Åh. Just saying. That's how the cookie crumbles nowadays, okay? Yes. Yes. Åh, gud. Nu blir ju allting mycket jobbigare ju. Och väldigt, väldigt stressigt. Ja. Och så kör vi 15 minuter också. Som förra gången. Ja, just det. Det gör jag. Mm. Jag måste säga att det var en ganska svår runda idag. Ja, det var det nog, ja. Tänker du då? Ja, det tänker jag. Alltså på kortet tänker jag ju på. Ja, exakt. Det tänker du på då. Det tänker jag på, ja. Det tänker ju jag också på. Så jävlar! Det är jag. Gjorde jag fel där. Det gjorde du, ja. Mm. Vad gjorde du för fel där? Berätta för mig nu. Nej, jag byggde fel saker. Mhm. Men hur mycket dirt är det här? Det är en 3,5 tjåg. Plus. Helt absurd. Ge mig. Ge mig det jag vill ha. Ja, vad satsar du på för någonting? Järn, tror jag. Ja, järn är ju bra. Järn är jättebra. Hjärtejärna. Ja, yes. Så det Big jag. Brain? Nej. Det har nej. Jag. Visste du det? Jättegärna. Att jag har en big brain. Big brain. Det har du faktiskt. Och jag har en sak till. En birch sapling. Ja. Och en sak till. Nej. Nej! Vad fan, då kan jag släppa den nu ju. Släpp den nu då! Fan, ta dig. Släpp it. Så. Släpp it, magister. Släpp it. Vad var du gjorde då? Vad skulle du göra? Skulle du göra den samma som jag? Ja, jag skulle göra en ugn. Det är lilla busen. Busen, ja. Men, fasen ska du, jag kanske har någonting där. Mm. Vad har du där då? Berätta för mig. Jag har nog en liten grej för som... För det blir ju samma sak som sist då, eller hur? Att även om det är lockout-mod på så blir det ju då att den som har flest saker efter x antal tid vinner ju då. Svar ja. Exakt. Svar ja. Så gör vi en sån. Och sen tittar vi lite runt omkring oss och så ser vi vad vi har. Vi tar den rackaren. Alltså det är så jäkla jobbigt att slå med träpicke. Erkänner att du är stressig också. Ja, som fruktansvärt. du vet inte riktigt vad du ska göra av någonting. Nej, jag har en halv sak på G. Mm. En halv sak på G? En halv sak på G har jag. Ja. Jag hade en hel sak på G här, men jag vet inte vart de tog vägen. Vad fasen gör jag här nere? Där nej. Tog du vägen. Fan vad bra. Nej. Har vi något sånt där? Nej, har vi inte. Bajs. Bajskotte. Oh. Okej. Okay. Då tar vi och kan jag äta den? Nej, sluta nu. Äta bajskotte. Ja. Got him. Hur fasen får du en rabbit? Got him. No, jag hittar en rabbit. Jag gjorde en yxa. Dödade någonting. Hej Theodor! Varför jag sa hjälp så där? Det är för jag håller på och spelar bingo tillsammans med Jinx. Vilket frågetecken. Vill du spela med mig? Vet du vad? Du kan få sitta här och titta när pappa spelar. Och när jag vinner mot Jinx, okej? Okay? Du ska bara se när jag kommer här snart. Du kan ha hur mycket hjälp du vill. Det kommer inte hjälpa Whippy. Vad gör du just nu? Vad vi gör just nu? Ja du Jinx, vad gör du just nu? Jag letar efter min båt här. Har du en båt med? Mm. Pappa har gjort en båt, ser du det? Titta. Den har jag gjort. Vad ser du? Ja. Du får gärna ta han. Om du vill. Här går du till mamma nu. Jag vill
Ja, vänta Jinx, jag ska släppa ut. Ja, jag får lite förspott. Ja. Ja, han ville vara med. Han ville vara med. Han ville vara med. Han får vara med sen istället. Jag har ju en annan sak på gear. Oh, vadå för något? Det kan jag visa. Oh my god, vad är det jag ser? Berätta för mig. Jag ser en sak som skulle kunna ge mig en sak. Okej, vi skiter i den. Gotcha! Ja, det var faktiskt den saken. Jag såg precis djungellöv. Jag tänkte bara, åh. Det jag skulle behöva ha dock, det är något helt annat. Okej, berätta. Nej. Ja, han vill ha mig. Hör du det eller? Ja, jag hör det. Jag vet precis hur det är. Ja. Är det där då? Kan det där ge mig vinsten, tror du? Nej, nej. Hur många har du då? Du har ju 4 stycken. Hur många behöver vi ha? 8. Multipliers. Titta nu då. Ge mig. Oh. Nej! My god. Oh my god, vad han skriker ut. And I know that. Ja, sjukt förbannad. Totalt i rage mode. Det är mamma som läser godnattsaga ikväll. Undrar vart han har fått rage mode ifrån. Jag har inga namn. Inga namn. Jag säger inga namn. Ingen glömd. Okej. Nu ska vi se. Är det här också light gray? Vad fan är det här med det här då? Ja, men snälla, kan man inte bara få rätt saker istället? Nej, det funkar inte riktigt så. Okej, snälla. En mer än enda, mer än enda. Ah! Du vet, nu blir jag lite nervös här. Jag är jättenervös, ja. Det är alltid i sig. Och halva tiden har gått, typ. Nej! Sluta, jag har inte gjort någonting, liksom. Jag har knappt lämnat spån. Okej, jag tittar runt omkring efter det jag vill ha, men jag hittar ingenstans. Kan jag göra? Oh, varför gjorde jag inte detta innanför? Där uppe har vi någonting gött. Nej. Är det någonting där uppe jag behöver då? Nej. Det är bra. Eller? Nej. Nej, sluta nu. Det funkar inte så här. Jag tycker det är sjukt svårt att hitta järn alltså. Järn, ja. Den är ju skitlångt ner eller jäkligt långt upp numera. Ja, exakt. Och så ska den vara synlig, men du vet, jag hittar den aldrig ändå. Mm, är det du som har byggt ett berg här uppe? Nej, det är inte alls där. Jag har byggt ett helt berg jag har gjort. Men... där uppe. Oh. Titta här, vet du, Jinx. Har du hittat någonting här, kolla här. Ja, nu har jag hittat någonting här. Vad är det nu? Nej, sluta. Jag vill titta. Oh, titt. Magmablock med. Men ja, vad fan var det nere i vattnet och hämtade den för? Titt på den, vet du. Oh. Ice Bucket Challenge. Nej, men den... Nej, det var ingen achievement. det var en achievement, det var inte en... Ja, jag såg det sen. Ja. Yeah. Men vad fan... Okay. Vänta, jag har en annan sak jag ska göra nu. Alltså, den här tiden gör mig stressig. Jag vet, du är superstressad. Lockouten spelar ju in kvitta, liksom. Ja, visst. Ska vi se här, vart tog du vägen då? Okej, då kan vi göra så här nu då. Nej, fan. Nu är han igång igen. Ja, men då betyder det att jag måste hitta en sån där. Är det där en sån där? Vi testar. Det var det. Det var en sån. Fick du den med järn eller kunde du bara smäcka den? Vad sa du? Nej, jag fick den med en sax. Ja, precis. Ja. Got him with a sax. With a sax. I gotta sax it. Jag har ingen mat och jag är snart död. Na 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 na. Åh, vad jobbigt. Och sen är nere. Där ska jag ta mig. Det här är nog den sämsta runda jag någonsin har kört, Whippet. Är det så? Ja, det är. Den sämsta runda låter bra. Jag hittar ju för fasen ingenting. Alltså. Oh my god, vad nej, jag gillar inte när du säger så. Nej, okej. Okay. Jag har hittat igen. Bra. Vad kan jag göra med järn då? Jag kan göra rätt mycket med järn. Jag hittade den första... Vänta, vad är det här? Den här spotten. Skit! Aktui. Aktui.
Ja. Okej. Okay. Oj! En purple die. Hoppsan, Kerstin. Hoppsan, hoppsan, hörru. Ja. Alltså... Jag har en annan idé här. Den du har en idé bara? Ja, den här är ganska bra, den här idén. Berätta nu. Vänta nu, eller så... Nej, jag ska visa dig. Jag ska visa dig. Jag kommer inte ihåg om man gör bara den. För två igen. Ja. Oh. Oh. Okej, okay, om jag gör så här nu då. Då kan jag äta upp den här kycklingrackaren jag har här. Åh, dripstone, den är sjuk ändå. Mm. Den är sjuk ändå. Okej, okay, så om jag gör så här till exempel då. Kan jag bygga en sån här... En sån... Och så gör jag till exempel då så. Men, du, så. Tack. Så. Uh-huh. Så. Händer det någonting då? Får du någonting? Ja. Nu blir det bra grejer här. Det blir det va? Det var lite för sent. Jag skulle kom på den här idén lite tidigare. Kolla vet du, det är inte en dålig idé. Alltså det är en sjukt bra idé. Berätta den för mig. Vad gör du för någonting? Jag gör en sån här. En vad? En sån. En grey die. Ja. Men du har inte... Då tänker du... Varför... hur fick du den saken då? Ja, berätta. Fan! Åh nej! Gjorde jag precis det misstaget? Jag är dum i huvudet. Ja, jag vet. Ja. Jag hade sparat kaktus för att jag skulle använda det till grön dye och så använde jag den i en komposter för att få vit mjöl. Eller för att få vit... Oh shit. Alltså det var ju bra. Jag gjorde en komposter för att få vit... För att få vitt... Mm-hmm. Ja, och det var ju smidigt i sig. Yeah. Så. Men det var ju inte mer att jag skulle använda... Allting. Kaktusen kunde jag ju fan i använda, eller? Ja. Men... Okej, okay, jag behöver liv. Ja. Det har jag nu med. Det här är risky business alltså. Jag vet inte hur jag ska... Jag vågar inte göra det där. Vilket då? Ja. Gå på en skelett. Varför inte det? Jag har ingen mat och jag har ingen liv. Och de är OP så in i kjutsingen nu för tiden. Är de det? De träffar... Ja, men de träffar ju allting de skjuter. Det handlar hur duktig man är. Nej, nej. Det handlar om att de träffar allt de skjuter. De är svin. Apropå svin. Hittar du svin? Jag hittade, ja. Hittade motsatsen. En... Oj, jäklar. Vad många svin. Hela kvarterets gatan på samma gång här. Men... Okej, okay, hur går nu, det då? När det går åt helvete, för nu kommer en skelettgubbe här med... 8-2. Jag känner att jag har detta som en liten... Du har... Jag ger dig en dag med... Så, jag fick en. Du ger mig my ass att du ger mig. Fick en sån. Nej. Nej! Jag hade ju kunnat få en grej där ju. Ja, men så blev det inte. Mm, 1,5 jätte har jag kvar. Fire aspect, den är sjuk ändå. Då kan vi bara göra så här. Då kan vi bara döda grisarna med den istället. Ja, mitt inventory är helt åt helskotta mig ju. Ja, men det brukar det vara. Alltså, jag vet inte om mitt brukar vara det, men mitt brukar vara det. Ja, pickaxen på näst sista liksom. Vad fan är min båt? En båt då. Pickaxen på näst sista, det är en klassisk... Det är en sån klassisk figging-grej. Hans pickax är överallt. Verkligen överallt. Okej, okay, du dog där. Det känns bra. Ja. Går jag häråt. Okay, ni vill aldrig hämta de grejerna på en minut heller. Oh my god, man förlorar alla saker också. Ja. Mm. I forgot about Drake. Mm. Okej, okay, ska vi se ifall jag kan få en till här nu innan. Punch! Innan den här rackaren är slut. Kom hit. Men isbjörnarna är ju glada med. Ja, såklart. Fan vad ont jag fick i handen med. Mm. Slog du i bordet eller? Nej, det brukar jag aldrig göra. Yes! Got boner. Yes! Oh my god! Jag behöver ett guldäpple sen. Jag har ju fått en hel rad. Har du? Ja. Det har du ju. Men... Tänk om jag får ett guldäpple på... Är detta för jäkla runda? Jag ger... 10 sekunder.
10 sekunder kvar. Alltså, det... Ah, vill du ha revansch, eller? Vill du säga rage quit här nu vid 59? Vill du ha revansch, eller? Ja, oh, lätt att jag vill ha det. Shit. Åh, gud. Den där kändes bra faktiskt, gott folk. Det gjorde det, va? Som att jag hade flow with the go, Kepasa Paradox från början, kände jag. Ja, det här... Gott folk, vill ni se mer sånt här, glöm inte att lämna en fet tumme upp och kommentera. Vill ni se de här avsnitten innan alla andra kan se dem, då får man bli medlem på kanalen, för då får man se allt, då har man förtitt på alla videos som vi släpper. Det har man. Kan vara bra att veta. Och mycket annat din också. Din näsa ser ut som en nos, en hundnos. En hund. Det gör det. Ja. Det jävligt. Det är för jävligt. Ja. Yes. Anyhow, gott folk, tack för att ni kollade. Ha det bra. Hej då. Hej då. Hallå. Hallå. Är du på att glömma? Nej, men...